Forskning visar att det är viktigt att vi börjar tidigt med strategier för läsförståelsen. Att träna det med eleverna. Och att många fokuserar för mycket på avkodning. Så då försöker vi på Unnaskolan, vi tycker det är viktigt att man börjar så tidigt som möjligt med att träna upp de här strategierna. Och då har jag valt att göra det utifrån skönlitterära böcker. För att skönlitteratur kan fånga lite yngre barn, deras intresse. Fokuset blir ju till en början på att man tränar upp hörförståelsen. Och sen får eleverna då tillgodogöra sig strategierna. Och när de sen knäcker läskoden själva så är tanken att då kan de anamma de här strategierna på sin egna läsning. Nej, men då går det till så att jag kan jobba ganska länge med en och samma bok. Vi läser den flera varv. Så tänker man att åh, då tycker de det är jättetråkigt. Men de blir bara mer och mer intresserade ju mer de kommer in i boken. Och det är väldigt bra med repetition. Vi jobbar med olika strategier före läsningen, under och efter. Och i förstadiet så handlar det ju mest om att skapa intresse för boken och engagemang, förförståelse, förutspå vad som kommer att hända. Under läsningen jobbar vi väldigt mycket med begrepp, reda ut oklarheter, ställa frågor. Och efteråt bearbetar vi texterna på olika sätt. Genom att sammanfatta, illustrera bilder, skapa egna inre bilder utifrån det vi läser. Och så värdegrunden. Det finns väldigt mycket bra sensmoraler i böcker som man kan spinna vidare på. Så jag ser ju att de flesta knäckte ju koden väldigt snabbt. Och sen så här i årskurs 3 har vi sett jättegoda resultat i elevernas läsförståelse kontra tidigare år när vi inte har jobbat så här.